jag ska ange för rad 1 hur många talen är, vilket medelvärde det är och summan av talen. Och här då så stöter jag ju på ett problem, för här måste jag på något sätt lista ut hur jag ska räkna ut det här. Jag har ju räknat ut det här för rad 4. Då är antal. De är 4. Medelvärde. Det var 16. Och summa. Det var så mycket som 64. Sådär. Så här har vi för rad 4. Men för att kunna lista ut rad 1 så tar jag och tittar på rad 2 och rad 3 också. Så rad 3. Det har vi 3 stycken tal. Antal. De är 3. Och så sen så ska jag räkna ut summan då och medelvärde. Så jag skriver här då medel och summa. Summan, det var ju då 7 plus 9 plus 11. 7 plus 9 plus 11. Det är 27. Och så sen medelvärdet, det är 27 genom 3 som är 9. Så medelvärdet är 9 och det här då var 27. Och nu så börjar jag ana någonting här. Jag ser här när jag hade rad 4, antal tal är 4, summan är 16. Rad 4 så är summan 64. Och då är det så här att 64, det är detsamma som 64, det är detsamma som 8 gånger 8. Det är 64. Men om jag tittar på det här antalet tal 4 som är detsamma som raden 4, men jag upphöjer den till 3, så 4 upphöjt till 3, det är lika med 64, alltså radens nummer upphöjt till 3 är 64. Här så får jag 27. Om vi tittar på raden, 3 upphöjt till 3, ja, det är 27. Så här har jag en teori på hur summan av talen då. Så summan då, vi kan skriva teori här. Att summan är lika med den rad vi har, n, upphöjt till 3. Sådär. Då kan vi testa om det stämmer för rad 5 här. Så här har vi antal som är 5. Jag låter medel vara tomt med att titta på summan. Och då lägger jag ihop de här. 21 plus 23 plus 25 plus 27 plus 29. Så får jag det till 125. 125. Om jag nu tar raden 5 upphöjt till 3 så får jag också 125. Så summan av talen, det är detsamma som n upphöjt till 3. Antalet tal i raden, ja, antalet tal, det är detsamma som raden. Så hur många tal, ja, det är n stycken. Om jag nu har en summa som är n upphöjt till 3 och så ska jag dela den med n, så får jag det här blir detsamma som n upphöjt till 2. Så medelvärdet, det blir 1 upphöjt till 2. Och det kan jag ju se här då. 4 upphöjt till 2 är 16. 3 upphöjt till 2, det är 9. 5 upphöjt till 2, det är 25. Och om jag då tar summan 125, så delar jag med antalet tal som var 5, så får jag 25. Så där får jag det att stämma då. Så svar. Antal tal är 1. Medelvärde är 1 upphöjt till 2. Vi ska skriva stycken här. Och summan, inte stycken där. Vi får inte skriva medelvärdet, inte stycken. Men antal tal är stycken. Medelvärdet är ett värde av talen. Det är inte någonting där. Och sen då summan.
blir då en upphöjt till 3. Så där, där har vi det. Nu ska jag bryta och ta en kopp kaffe. Jag önskar er lycka till när ni löser de här uppgifterna som är kvar nu. Så kanske vi hörs lite senare.